Ja, gott folk, nu har vi motorcykeln här då. Nu kör vi. Och det är Katy Perry. Och vi kör. Vi stegrar. Nu jäklar. Lite för brant. Okej, okay. Lite för brant. Ja, men det är hejdlöst. Mm. Gott folk. Jag gjorde massa knäck igår. Det är tydligen en myt om att det inte går att göra knäck på dubbelsats. Det gick. Hallå gott folk, det här är Anti-Wally och hjärtligt välkomna tillbaka ska ni vara till en ny GTA-video här på min YouTube-kanal. Idag är vi faktiskt ganska högt upp. Vi är på högsta byggnaden i Los Santos. Och ja, jag byggde en ramp. Tog 4000 år. Nej, jo. Nej men, vi kör megaramp idag. Jag tror det kan bli riktigt kul. Så jävla ramp. Det är liksom alla BMX. Alla BMX, kickbike och skaterers dröm, den här rampen. Men gott folk, jag hoppas allt är bra med er idag. Ni är taggade för GTA såklart. Ni får absolut inte glömma att ge videon en stor fet tumme upp. Ni ska självklart prenumerera här på min YouTube-kanal för mer GTA, Call of Duty och alla roliga videos helt enkelt. Jag hoppas ni tycker det är kul att jag laddar upp så mycket videos nu. Jag ligger på typ 4 stycken i veckan och streamat en del och fortsatt följa mig på Twitch helt enkelt om ni inte har gjort det än. Sen får ni gärna följa mig på Facebook, Twitter och Instagram. Och sen har jag skapat en Snapchat faktiskt till er följare. En Snapchat till er, jag har väldigt många som har frågat efter det. Och jag har faktiskt skapat en Snapchat nu som heter YouTube Ante. Så där får ni lägga till mig på Snapchat helt enkelt. Det hade varit jättekul om så många som möjligt gör det. Så jag lägger upp my stories och så vidare och så vidare där. Så det kan bli riktigt fett, men vad säger vi? Tony Hawk är redo. Alltså ser ni vilken ramp det är eller? Okej, okay. Dagens grej är vi ska se vad det är som flyger längst. What the fuck är det här? Ouch. Ja, då ska vi då försöka köra i den här rampen här nu. Hur kör man det här fordonet framåt? Ja, kom igen nu. Nej, fuck det. Jag hoppar ut. Ska han landa här? Vad tänker du med? Ska du landa här eller? Ser det ut så du får landa här eller? Ja, gott folk, då tänker ni säkert. Men Anton, ett flygplan flyger redan. Ja, om man väljer att flyga det. Vi testar att inte flyga, utan bara köra. Så här någonting va? Och så lyfter vi aldrig det. Nej, lyft inte sa jag. Lyft inte! Kom igen, nu kör vi. Ja, det gick ju bra. Så ja, eftersom det inte gått så bra hittills och spelet kraschar så ringde jag nu in James som är en stuntare faktiskt. Han är van att stunta väldigt mycket. Så då har vi en superbil här. Ska vi se hur den fungerar när den nu kör. Gå han! Jag har sån träningsverk i armen också. Jag gjorde sånt gympass innan idag. Jag kan ju knappt köra. Bästa var att den höll. Jag missade det. Jag missade det. Kom igen. Kom igen. All right. Såg att folk, då kör vi här igen. Michael, surprise, motherfucker. Michael, vad fan gör du här uppe? Det är alldeles för farligt för dig. Michael, hallå. Michael, hur kom du ens upp hit? Michael, vad gör du Michael? Hur kom du ens upp hit? Då ska vi se, då har vi skaffat en kameleon här nu då. Ska vi se, vad ska du med? Varför Michael ska du med? Michael vill följa med. Ja, ja, nu kör vi. Det här kommer bli ett äventyr. Ja, det börjar riktigt bra här nu. Det var meningen. Det här kan nog bli ett riktigt nytt rekord gott folk. Nej, mycket bra kört. Titta, han tar upp mobilen. Titta, grisen. Gå han, Piggy. Nej, jag ska bara smsa min kompis här, grisen. Nu ska vi se. Varför, hur håller du mobilen? Det är definitivt ett helt nytt sätt att hålla sin mobil. Alltså, han håller ju den. Vad är min mobil? Så här håller han den. Så håller han den. What up? Gott folk, det är nu det gäller. Michael har satt på sin... Gott folk, det är nu det gäller. Michael har satt på sin... Gott folk, det är nu det gäller.
Michael har satt på sig... Vad fan är det för något? Han har satt på sin dräkt. Nu kör vi. Vi använder Captain Jack Sparrows högra hand. Alltså ingen mindre än den här Space Shuttle-bilen, va? Och den sägs ha ganska hög fart. Så nu kör vi. Du börjar ju riktigt bra också. Vad kul det är. Riktigt bra början. Här, nu får vi ju jättemycket fart. Bra där. Här har Michael gått och hämtat sin speciella dräkt. Och vi har köpt en space... Nu! Kör hårt! Vi har köpt en spacebil för typ 20 miljarder och så. Ja, kör hårt. Titta här! Tack vare den här dräkten så kan han sitta i bilen även om den är exploderad och brinner. Kan han bara gå ut helt iskall och bara, what up, sons? Gott folk! Nu är det dags för Franklin. Om du undrar varför han har gasmask på sig så är det för att... killen som var här innan la en sån så in i helvete stor köttabrakare. Så det var helt sjukt. Så han var tvungen att ha gasmask för annars hade han nog inte överlevt. Men ja, vi kör! Nu är det en militärbil här. Och då testar vi helt enkelt hur det kommer gå. Det kommer vara en otrolig rolig erfarenhet. Och vi hoppas att den slår ledande nu som är motorcykeln som inte höll hela vägen. Kom igen nu kör vi! Det är så kul att se den här helikoptern som åker runt här hela tiden. För den har hovrat här över. Och jag tror den ska... Det är meningen att den ska landa här. Men eftersom jag har byggt en fet stor ramp här för 23 miljarder så tror jag inte den kan landa här. Vilket är väldigt kul. Men ja, då har jag den snubben med skaf här som tänkte hoppa in i sin fina gammeldagsa bil här. Och det sägs att han ska slå rekordet. Det återstår att se. Vi ska... ja, då kör vi. Då kör vi lite försiktigt här i början. Så, och så får vi full fart direkt. Det här kan bli bra, gott folk. Det här kan bli riktigt bra. Det är nytt rekord! Där kom militärbilen till. Jajamän, det är nytt rekord, gott folk. Det är nytt rekord. Det är nytt rekord. Gratulerar. Och gott folk, ni känner troligtvis igen den här killen. Han har jobbat på brandstationen hela sitt liv. Och han har alltid offrat livet för människorna. Och han sätter alltid andra människor före sig själv. Han har aldrig skadat någon. Och är bland de mest godhjärtade människorna som... Det är för fan Trevor, ja. Det är Trevor. Vad... Va? Okej, nu sitter han i den här. Ska vi se här hur det går. Nu kör vi. Bra början! Jag tänkte att jag skulle slå rekord med den här. Och så bara, ja, yeah, då kör vi. Men det kan fortfarande gå för den har bra speed, den här bilen. Den har riktigt bra speed. Den har riktigt bra speed. Och så, ja, oh, nej. Bra där. Kom inte. Ja, oh, nej, vi kör. Vi... Åka upp och kör igen, om den ens kan det. Kom igen då, lite grepp har väl däcken eller? Är det den här faten du kommer åka upp med? Ja, då har vi då en ny person med oss som ska göra sitt försök. Och det är Carl von Silversked som jobbar på Swedbank. Kille, bortskämd, en riktig snobb. Han har köpt en ny bil, enbart för det här faktiskt. För 20 miljoner. Men vi testar, vi kör. Det är nu det gäller. Risken, nej. Ja, risken är att det är en massa bilar där nere sen innan. Men det hoppas jag inte. Det är riktigt bra, det är riktigt bra. Där är gamla rekordet. Och vi flyger riktigt långt. Eller gör vi det? Jag tror vi slog rekord. Nej, det gjorde vi inte. Gott folk, Michael är tillbaka med den här konstiga dräkten. Och nu ska han slå rekord på riktigt med den här superbilen här då. Jag vet inte exakt vad det är, men den är snygg. Nu kommer vi slå rekord. Äntligen, gott folk. Nu kommer vi slå rekord. För den här bilen går ju rätt så sakta. I believe I can flash the sky. That's a new record. Ha! Jag vill testa den där. Jag vill slå rekord med den där. Stopp er. Eller med en buss. Jag måste ju testa med en buss. Ja, det var tur att du hade dräkten på dig där. Det är ju de här lägena dräkten är så bra, Michael. Eller hur? Nu ska vi se hur det går med motorcyklar nu. De kan ju komma upp i ganska hög fart ibland, sägs det. Men det är nu i svängen här. Det är inte så säkert alltid. Det är där. Så det inte alltid är så säkert, va? Och det är tråkigt. För att, ja, det är tråkigt för dem som gillar motorcyklar. Det är mer det jag menar. Gott folk! Let's go! Let's go! Kom igen! Kom igen! Friskt! Och hela vägen runt. Jag fattar inte ens att den sprängs där. Det är overkligt. I was a highwayman. I was sword and pistol by my side. Kan du flytta på? Nej! Det är fördelen med att man har en till, eller hur? För om det skulle vara så att den ena råkar köras ut. Nu kör vi! Nu gäller det, gott folk, nu gäller det. Och så åker vi upp lite på sidan här nu så får vi en riktig... Åh, kom igen! Hela vägen runt! Okej, då fick jag tag i en sån här. Jag vet inte riktigt vad det är. Men otroligt fult fordon faktiskt, så...
Det, alltså det säger jag utan, det kan jag liksom säga till han som skapade fordonet face to face liksom. Det är inte på något sätt mobbning. Det är bara liksom att jag tyckte det var ett väldigt fult fordon. Och det verkar ju fungera riktigt bra också, som ni märker. Så får en väldigt fin dynamik i styrningen. Och faktiskt har väldigt svårt för att välta, som ni kan se. Bra bil, fordon, lastbil, vad det nu är. Fördelen med det här fordonet var ju då att att hela tiden föder nya fordon av samma. Så det här är lite som, det här fordonet är lite som ett virus. Det är liksom mördarsniglar. De förökar sig otroligt snabbt och bara tar över världen. Och nu bara på några sekunder så är det redan 6 stycken fordon här som bara ligger då. 5 stycken menar jag, förlåt. Som ligger här och liksom bara myser och det kommer bara bli mer och mer och till sist kommer de ta över världen. Men gott folk, det var faktiskt GTA-videon idag. Jag hoppas att du tyckte om den. Det var ett lite speciellt mod och gilla jättegärna videon. Kommentera om jag ska köra med såna här olika mods. Det finns ju en mängd olika mods ute som är riktigt, riktigt roliga. Jag hade riktigt kul när jag spelade i alla fall. Jag hoppas ni hade kul när ni tittade. Som jag sa, ge jättegärna videon en stor fet tumme upp. Prenumerera jättegärna här på min YouTube-kanal. Glöm inte att följa mig på Facebook, Twitter och Instagram. Och gå även in och följ mig på Twitch nu när jag börjat streama lite. Sen får ni jättegärna adda mig på Snapchat som heter, min Snapchat heter YouTubeAnte. Så har ni möjlighet att se min My Story och lite mer, ännu mer vad jag gör när jag inte lägger upp en video helt enkelt. Lite mer privat stuts. Men gott folk, jag uppskattar att ni såg hela videon och jag önskar er en fortsatt trevlig dag. Så syns vi snart igen. Hej på er!